Sista veckan i juli, till då det smäller. Själv hade jag gett mig fan på att sommaren 2012 skulle bli den bästa jävla sommaren i mitt liv. Vi tänkte glida ner till Gotland under Stockholmsveckan. Ja, men då tänker jag följa med. Nej, det gör det inte. Alltså Mickan, den här gången kommer du inte få som du vill. Kan vi inte bara kröka och ha roligt? Jävla fastlänning! Hur länge blir ni kvar här på Gotland då? Jag vet inte. Så länge pengarna räcker tror jag. Jävla råtta! Jag har aldrig knullat en get! Oh shit! Det är så jävla svårt att höra vad jag säger! Ett paket kondomer! Men var det nu då? Fucking galningar, det är ditt fel! Vad är det du säger, va? Jag sa det! Jävla, jävla idiot! Ni ska jävla på fan, alltså! Det är inte så enkelt. När man är ung så tänker man på ett sätt, när man blir äldre tänker man på ett annat.